neonatalintensiven i Umeå vårdas just nu drygt 20 barn. Och av dem är ovanligt många födda i vecka 22, vilket är en vecka då man tidigast kan försöka rädda livet på en nyfödd. Det är verkligen en tuff situation just nu. Det är sommar. Och även om vi säger att vi har dragit ner platser, men när de barna som föds, de har ingen årstid, de kommer ändå. Och de andra ställen har också fullt i Sverige. Då måste vi hjälpa dem och ta hand om dem. Men på avdelningen har inte alla den kompetens som behövs. Till exempel när det gäller att vårda en liten i en respirator. Och en rundringning som TV4-nyheterna har gjort till landets sjukhus visar att bristen på neonatal IVA-sköterskor är stor, särskilt under sommaren. I Uppsala var man tvungen att köpa vårdplatser i Åbo. Therese Brobergs bebis behövde vårdas på neonatalavdelningen. Och hon blev chockad när hon plötsligt skulle flygas till Finland för att få vård. Väl uppe i luften så fick jag medicineras ännu mer för att blodtrycket steg. Och jag var orolig för hur det skulle vara i Finland om de kommer att kunna svenska. Och man känner sig orolig innan, för man vet liksom inte hur det kommer att gå för ens barn när det föds. Hela landet har dragit ner på antalet vårdplatser och i Göteborg har man haft stora problem med överbeläggningar. Och för att få en bättre bemanning på sikt säger de flesta att arbetstider och arbetsmiljö måste bli bättre. Att man har rätt arbetsbelastning när man jobbar, så att man känner när man går hem att man kan få känna att man är nöjd med det arbete som man har gjort. Och rekrytera folk när de är kanske redan i sjuksköterskehögskolan och göra dem intresserade av berätta om den här vården. Det finns många som skulle kunna komma och jobba här.